Стрим. Алло, мой брат! Som känner den ledaren Klar på fred men någon brukar springa den Ingen vågar lägga ner sina vapen Loppa till storik, upp och klyscha på repeat Loppa till storik, upp och klyscha på repeat Populär kultur, kultiverad ämnen Finns valt med maskinen, rummen Freden, vad händer med den? Jag undrar, finns den ens? Loppa till storik, upp och klyscha på repeat Loppa till storik, upp och klyscha på repeat Språk värt mer än en mänsklighet Många claimar svaret men ingen vet Verkar vara något mänskligt med det Syra jobbar, pass på beskrivningen Fucka boxen, jag passar inte in i den Freden, vad händer med den? Jag undrar, finns den ens? Loppa till storik, upp och klyscha på repeat Loppa till storik, upp och klyscha på repeat